Erik Lallerstedt har startat och drivit ett tiotal firmor inom mat och restaurang. Det började med en tjänst i receptionen på Waldorf Astoria i New York när Erik var 18 år gammal och då tänkte utvandra från Sverige. Det ena ledde till det andra och senaste framgången är en såsfabrik. Däremellan har det varit drift av hotell i Borlänge, stånd i Östermalmshallen, Gärdas, restaurangbåten Eriks, Eriks i Gamla stan, gondolen, Eriks bakficka med flera. Sex kokböcker inte att förglömma. Restauranger och såsfabrik omsätter idag 170 miljoner och har 125 anställda. Jag tror de flesta känner Erik ganska väl. Hur ser du på framtiden i din bransch? Vart är utvecklingen på väg? Ja, det ser totalt annorlunda ut idag än vad det gjorde för 45 år sedan ungefär när jag började. Så det är inte riktigt, det är inte riktigt samma yrke. Utan det är naturligtvis väldigt många flera aktörer, jättemånga duktiga, mycket media inblandat. På min tid så gjorde man det mesta själv, men det gick ganska bra det med. Nu när jag lämnat över till min dotter så har jag lovat att inte vara klåfingrig. Så man får lyssna och se och fråga om de vill veta något som de inte vill. En stor applåd för alla.